allesammans och välkomna till ett nytt avsnitt här på min kanal. Idag har jag med en kompis, han heter Viggoea. Han ska köra lite tricks idag. Hej hej! Ja, jag ska visa lite här. Då kör han. Han ska lite, visa lite volter. Nej, nu kör jag helst uppvärmning. Ja visst, han ska köra lite uppvärmning. Ja, sova. Nej. Så jag skada här på ryggen. De ser inte det, du har tröja på dig. Så. Den där skadan. Ja, ja men det, han har skada på typ ryggen. Ja, vid midjan. Så. Nu börjar jag med den riktiga tricken. Så men vad ska jag göra för trick? Bakåt volt. Okej. Det där var ingen bakåt, han kör det nu. Nej. Japp. Nästan. Nu klarar jag. Han kan sätta den, jag lovar. Ja, så. Vad ska jag göra nu? Sidovolt. Okej. Så. Hette det framåtvolt med skruv det där? Frontflip 180. Ja. Framåtvolt med halvskruv. Ja, men kör det. Ja, det såg ut som en sidovolt fast. Ja, ja. Vad ska jag köra nu då? Jag har några konster som du har lärt dig, bara lite så här småartat. Ja, lite framåtvolt, lite bakåtvolt, lite gott och blandat liksom. Det är du som bestämmer själv. Bra det. Ja. Ja. Jag är framåt målt mot kameran. Okej. Tja. Det var allt från den här videon. Hej då.